Anders, vi tänkte prata vindkraft och verkligen gå in på alla detaljer som man kan få frågor om faktiskt. Och du är ju forskare inom vindkraft, eller hur? Ja, just det. Jag jobbar på RISE sedan några år tillbaka som är Research Institutes of Sweden. Det heter numera som Precis. ägnar sig åt. Och du är även miljöpartist bara så vi klargör det med en gång. Men du har ju stenkoll på vindkraft så jag tänkte vi kör igenom ett antal frågor och så får du svara på dem. Okej, Och så ställer jag kanske följdfrågor så får vi se hur det går. ja, okej. Spännande. Anders, första frågan. Att producera vindkraft ökar klimatutsläppen på grund av att man använder betong och stål och sen har man balsaträ från regnskogen. Vad säger du om det? Ja, all elproduktion eller för ny elproduktion som vi skapar har ju någon form av klimatpåverkan. Så det som absolut påverkar minst är ju att vi sparar in, att vi inte bygger eller använder så mycket el. Men för att få lite perspektiv, betong, om vi börjar där, det finns ju olika sätt att förankra fundament eller vindkraftverken. Dels kan man ju ha bergförankring och då blir det ytterst lite betong. Då är det vajrar ner i berget som håller ungefär som i brofästen och sånt. Kan man ha det även om det är havsbotten? Sånt kan man, ja det är inte så vanligt. Det vanligaste för havsbaserad är ju att man helt enkelt bankar ner ett stålrör, en så kallad monopile. Det är det vanligaste för havsbaserad. Men för havsbaserad är det ju också på sikt sen flytande vindkraftverk som har helt andra möjligheter att, där man inte använder betong alls utan man har sugkoppar som fäster då. Just det, stål då? Ja, stål går åt en hel del. Det håller man ju faktiskt på och tittar på. Vi har ett svenskt företag som heter Modvion som utvecklar torn i trä. Och det går så pass bra så att en av världens största tillverkare, Vestas, har köpt in sig i Modvion för att de tror på det här. Och då är det alltså svenskt granträ i moduler som ersätter hela ståltornet. Och det är ganska kul. Och sen när vindkraftverket kanske om 30-40 år är färdigt så kan man återanvända de här trätornen till byggmaterial i mer statiska konstruktioner. Kan man även använda ståldelarna som finns nu i de här vindkraftverken som finns? Stålet är ju cirkulärt och det kan man ju återanvända. Så att det är ju ingenting, har ju ett skrotvärde som är Just det. ganska bra. Så att det kommer alltid, det är cirkulärt, det är inga konstigheter. Det som är lite svårt är ju bladen. Där har man fortfarande ett problem. För det är mycket, det finns en liten mängd balsaträ i då. Men mest är det ju fibrer och typer av kompositmaterial. Alltså plast då, eller? Plast kan man säga, epoxi eller plast då, precis. Och där har man idag ingen jättebra metod hur man ska göra, utan där forskas det ganska mycket på det här området. Och under tiden så kan man göra andra saker utav gamla blad, till exempel bullerskydd mot vägar och sånt. Man kan göra roliga lekparkskonstruktioner eller man kan bygga cykelbroar eller man kan, det är ett fantastiskt material som kan få ett andra liv i 20, 30, 40 år tills vi är i kapp med hur vi faktiskt ska ta hand om materialet på ett cirkulärt sätt. En fråga om det då, för det läcker det kemikalier från de här plasterna i vindkraftsbladen? Nej. Utan visst, när bladet passerar så blir det lite granna erosion. Alltså lite Alltså granna när på det ytskikt. snurrar. När det snurrar så försvinner lite granna utav färgen och det på ytskiktet mikroskopiskt lite. Vi går vidare. Om man bor nära så kan det folk uppleva att det störs, att det är ljud, att det kanske blinkar med ljus och så. Vibrationer kanske. Hur ska man tänka kring det? Att det förstör närmiljön och kanske sänker fastighetspriser? Ja, det där är ju förstås lite subjektivt, men det är självklart att många kan uppleva som bor nära. De som får sitt vindkraftverk riktigt nära och de på sin egen mark, de får ju ersättning, arrendepengar för att upplåta marken. Så de får ju ganska bra betalt varje år för att ha vindkraftverket där. Även om man inte Även om äger lite, marken liksom, ja, va? angränsande fastigheter, det finns en fördelningsfunktion där som delar ut där. Men visst finns det sådana som bor kanske en
kilometer bort då, som inte får de pengarna. Är det där gränsen? Går vi en kilometer ungefär? Jag skulle tro att bor du en kilometer bort så tror jag inte du får den pengen. Hur mycket är det om man bor 200 meter bort? Är det liksom 20 000 eller vad handlar det? Jag tror att totalt sett så är det 40-50 000 per år som man får i som vindkraftbolagen betalar för att upplåta marken helt enkelt. Just det. Så man får en ersättning, men man kan ändå uppleva att det störs. Men det kan vara störande, och jag tycker egentligen att och det är många som tycker att den här fastighetsskatten ska gå tillbaks till kommunerna och inte till staten. Det är ju ganska självklart egentligen. Sen finns det ju lite fördelar också, att man får ju på köpet ett utbyggt elnät, och ofta mycket bättre fiber, alltså som datakommunikation och annat. Men visst, det finns sådana som kan uppleva att det är besvärande, och det är ju, så är det ju. Ofta kanske man upplever att det är mer besvärande innan man har fått vindkraftverket än efter faktiskt. Mm. Och det är ju därför som man kanske ska vara mer havsbaserad då, så att det inte stör så mycket. Absolut, där finns det den stora potentialen. En till fråga, vad gör man när det inte blåser? Eftersom vindkraft liksom bara levererar el när det blåser, hur ska vi liksom få el resten av tiden om vi har så himla mycket vindkraft i Sverige? Ja, dels så blåser det mer på vintern generellt sett när vi behöver det mer, och det är ganska bra. Just det. Sen blåser det ju ofta någonstans, alltså titta på väderkartan och lågtrycken och så vidare. Mm. Så när det blåser i norr så är det vindstilla i söder och tvärtom då. Så att vi har ju stora elöverföringar, och vindkraften jobbar ju tillsammans med vattenkraften. Så när det blåser mycket, då drar vi ner på vattenkraften. Och så har vi ju långa ledningar från norr till söder som då kör den här kapaciteten. Så att det är väldigt få timmar som det är riktigt illa. Men visst, det finns några timmar när det kan vara jobbigt. Och då kommer ju de här lagringsmöjligheterna. Just finns det. Ju då. Det är de som blir intressant att investera i då. En fråga som inte jag fattar är den här. Vindkraften betalar inte ens en femtedel av effekterna av sin brist på svängmassa och inte för sitt företräde till marknaden. Vad är det här liksom? Alltså ett vindkraftverk har precis lika mycket svängmassa. Vad är det? Jo, det är rotationsenergi. Okay. Så att det är turbiner som roterar, kan man säga då. Och i ett vattenkraftverk så är det en vattenturbin och en generator som snurrar. Och de är synkront kopplade till nätet som gör att de liksom är som när tåget har fått fart då, så håller det sin fart då. Mm. Och så är också generatorerna till kärnkraftverken. Så gjorde man med vindkraftverk förr i tiden. De var synkront kopplade, eller med asynkrongeneratorer. Alltså att de går igång när det behövs, eller vad? Nej, de är hårt kopplade till 50 hertz-frekvensen. Aha, och den ska man ha i nätet. Och den ska man ha i nätet, ja. Men det betyder att då kan du bara ha ett enda varvtal, då har du ett konstant varvtal på vindkraftverken. Och det är inte det optimala. Man vill ha lågt varvtal när det blåser lite och högre varvtal när det blåser mycket. Därför har man en frekvensomriktad system som gör att man har en fysisk särkoppling mot nätet. Och det betyder att om man ska utnyttja all svängmassa som finns i vindkraftverket, då behöver vindkraftverket få en signal att nu ska vi hjälpa till med nätet. Just det. Och det kommer vindkraftverk framtiden att vara tvungna att göra. Och där pågår ganska mycket forskning kring exakt hur det där ska gå till. Just det, så man bidrar när det liksom precis är behov av det. Och där kommer det nu en marknad som gör att vindkraftverken kommer att få betalt. Mm. Eller vem som helst får, som kan alltså erbjuda nättjänster, får betalt för det. För att när det är brist så vill man gärna ha, då kan man betala lite extra för att få just elen, om man tänker så, eller? Ja, alltså egentligen kan man säga att på sikt kommer det vara så att så här mycket betalt får du för elproduktionen. Mm. Och så här mycket får du för en olika systemtjänster. Ja. Och då kan man ju dra ner lite på elproduktionen och ha mycket systemtjänstkapacitet istället då. Så att man balanserar just det då. Nu är det ju så att vi har till exempel Karlshamns som får massa pengar bara för att finnas, för att ha en systemtjänstkapacitet till exempel, va? Utan det att det kör ens en gång. Ja, just det. Så att det är de typ av pengarna som Svenska kraftnät kommer. Då hänger jag med. Vi tar den här då. Om man bygger ett vindkraftverk, vad händer om det bolaget som gör det går i konkurs?
För det behöver ju rivas efter kanske 20 år eller 25 år. Vad händer med det där? Liksom? Nej, det måste avsättas pengar redan i ansökan eller när man får bygglov. Så att det finns fonderade pengar för hela processen att ta ner det här. Det gäller all kraftproduktion. Ja. Så att det är liksom... Det är redan klart. Det är redan klart. Det finns fonderade pengar som är vid sidan av bolag som de inte kan kontrollera. Så att de pengarna tas då. En annan fråga som kanske vi har pratat om. Livslängden är ungefär 20 år för ett vindkraftverk. Är det verkligen bra ur miljösynpunkt att ersätta varje kraftverk efter 20 år och hålla på så där? 20 år är ju därför att efter 20 år nu då, så har utvecklingen gått så långt. Så det lönar sig så mycket mer att sätta ett modernare, större vindkraftverk som fångar mycket mer energi och fångar mer vind. Mm. Därför så har man så att säga satt den här tekniska livslängden till 20 år. Då. Den håller på att öka nu. Nu pratar man om 25 och 30 år och så vidare. Och vi får väl se vad den faktiskt blir. När man byggde kärnkraftverken så hade de en livslängd på 40 år. Sen har man liksom förlängt den. Och samma med vattenkraften som du har stått i 100 år. Det var inte alls där den dimensionerades för en del av dem. Då. Så att det är mera en ekonomisk fråga och hur man faktiskt kan återanvända material och så vidare. Där då, om det, hur mycket man så att säga... En fråga då. Det är en idé att det behövs jättemånga kärnkraft eller vindkraftverk för att ersätta ett kärnkraftverk och att de kommer ta jättemycket plats. 8000 kraftverk, vindkraftverk för att ersätta kanske kärnkraftverk. Eller hur tänker vi kring det? Liksom? Att det behövs så himla många och vi har ju elbilar och allt framöver. Liksom. Hur ska vi tänka kring det när det gäller vindkraft? Ja, det beror på hur stora eller små de är. Vindkraftverken? Precis, ja. Precis. Alltså höga menar du då? Eller? Ja, det är egentligen rotordiametern som är avgörande. Ja. Och då, nu finns det kommersiella vindkraftverk på 236 meter som Vestas kommer ut med till havs. Mm. Vad är normalt nu då? De vi ser här kanske är på 100 meter. Oj, ja. Och diametern har så där hela tiden hög, större och större och större. Och det betyder att sätter vi sådana till havs vid 236 så går det åt ungefär 140 stycken för att ersätta Forsmark 1. Okej. 140 stycken och det kommer att ta en viss yta. Det är 2 mil i den ledden för de ska stå ungefär 1,5 kilometer. Ja. Med sånt så avstånd. 2 gånger 2 mil typ, eller? Knappt. Ja. Och det är ungefär kanske då en 10% utav Gotlands yta som man får lite perspektiv på. Fast då har man dem i havet. Då står de ute i havet, ja. För det är ute i havet som den stora potentialen finns. Där kan man logistiskt transportera de här stora aggregaten på ett enklare sätt. Då. Så 140, kanske 130-140. Det beror på hur mycket det blåser och så. Ja. Om man då ska ha dem i havet så kostar det ju att förbinda de här med en kabel in till land. Och det verkar vara dyrt. Och nu är det väl en diskussion att staten ska subventionera det här. Eller vart hamnar den här kostnaden? Får vi skattebetalare eller elanvändare betala det? Eller hur funkar ja, det? Ja, liksom? Så är det. Alltså, all elanvändning går alltid ut på oss konsumenter till slut på ett eller annat sätt då. Förr i tiden så byggde man jättelånga ledningar upp till Norrland och det var staten bara som bekostade det med våra skattepengar helt enkelt. Nu är det ju väldigt mycket prat om att just öka överföringskapacitet mellan norr och söder. Mm. Och Svenska Kraftnät har fått ett uppdrag att se över hur man kan göra det här genom att lägga överföring ute till havs. Okej. Okay. Och det jobbet innebär ju när vi får en ny ledning mellan norr och söder ute till havs så kan man där då koppla på havsbaserad vindkraft. Och då slipper man alla jobbiga processer när man ska dra det genom hela Sverige. Precis. Vad bra. Det här också, det kanske kommer in lite grann på varför ska glesbygden få de här vindkraftverken som grannar när det är storstäderna som behöver elen? Ja... Därför att det är ju svårt att bygga väldigt mycket vindkraft mitt inne i centrum på storstäder. Mm. Så det är ju naturligt att det måste bli där det inte bor så många människor såklart då. Nu har vi ju byggt väldigt mycket ute i glesbygden och jag ser ju för mig att nästa steg är ju ute i havet där vi inte har några störande grannar och så. Just det. Insekter, fåglar, fladdermöss, fjärilar. Hur går det för dem då? Insekterna
är inte på den här höjderna. Nej. De är lägre ner. Men det var något snack om någon högt flygande fjäril eller någonting, eller? Vet inte. Nej. Det är faktiskt om någon högt flygande. Det som ju påverkar insekterna tyvärr och fladdermössen också så mycket mer, det är ju det att vi allihopa ute överallt har all belysning på dygnet runt. Så de här nattfjärilarna som vi hade så gott om, och där, de försvinner ju för att vi har så mycket billig belysning överallt då. Och när de försvinner så försvinner fladdermössen. Ja. Och fladdermössen flyger normalt sett inte på den här höjden heller då. Nej, okay. Vilken höjd är det vi pratar om liksom? Bara så man får... Ja, vi är ju, navhöjden är ju kanske 150-200 meter upp då. Så att spetsarna går ju en bra bit över trädtopparna om vi säger så. Ja. Havsörn och de här fåglarna då liksom? Ja, jag har ju sett havsörn häcka in till vindkraftverk och år efter år och så vidare. De har ju, känns det som, hyfsad koll på det här då. Men det är klart att det finns en och annan säkert individ på olika ställen som har förolyckats. Jag ser inte att det är något genetiskt problem egentligen. Det kan vara äldre fåglar, det kan vara som är fåglar som på något sätt inte har samma pejl som andra och så då. Mm. Vi har ju till exempel jakt på björn, där skjuter vi ju helt urskiljningslöst kan man säga då. Mm. Men det finns inga uppgifter på att populationen av fågel försvinner eller sjunker. Och det är väldigt starka krav kring till exempel kungsörn och tjäder och annat när man vill bygga vindkraftverk. Alltså det är väldigt stora prövningar utav hur de här omlokaliseringarna ser ut. Man måste visa på vilka fågelbestånd som finns och anpassa utformningen av parken därefter. Om man då har dem mer till havs, blir det, jag menar då havsörn då, är de mer utsatta då, eller är de kanske inte i de områdena? Eller hur? Nej, jag tror inte det är längre ut i havs. Nu är det ju på Gotland. Finns det ju ett företag som utvecklar en sån här örnvarnare, så att man helt enkelt har en liten radar som pejlar in att nu kommer det faktiskt en örn i det här läget. Så och då att nu, stoppar man då? Då stoppar man då, så att den får flyga förbi. Ja, smart. Havsbotten och djurliv liksom i vattnet, hur påverkas det av det här? Ja, det var ju väldigt mycket diskussioner när Öresundsbron skulle byggas, att all fisk skulle försvinna och så vidare. Men när du sätter ett fundament ner på havsbotten, så får du väldigt mycket musseltillväxt. Och sen kommer det småfisk och sen kommer det storfisk och så vidare. Så att det här är snarare områden där fisk faktiskt kan få vara lite mer i fred, om man inte trålfiskar på samma sätt in i en vindpark. Och det är inga vibrationer eller buller under vattenytan som stör fiskarna, eller? Ja, det som är i Nordsjön, när de slår ner de här rören, monopadrören, hamrar ner dem, då blir det vibrationer som stör tillfälligt djurlivet där. Ja. Så är det, och det är ett problem som man jobbar lite med genom att kanske då försöka bullerskydda just när man håller på att installera de här. Hur lång tid håller man på att slå ner dem? Är det veckor eller månader? Nej, det är en halvdag eller en halvdag, dag. Eller sån där. Det är ju när man håller på och pålar liksom vid byggen och så. Så att det går ganska så fort. En fråga till. Blir det förändring? Om man har det på land då? Ändrar det grundvattnet på något sätt? Hur det rinner och så? Nej. Det är ju som att man bygger ett hus också, man liksom gräver ner och så har man ett fundament som ligger där. En fråga till om själva vindkraftverken. Man har ju växellådor och smörjer dem och använder olja för det. Är det här fossil olja och liksom, är det någon klimateffekt eller risk för att det rinner ut i naturen eller så? Hälften av alla vindkraftverk åtminstone har ingen växellåda alls. Där finns det ingen olja. Så det behövs ingen liksom? Det syns på de Enercon till exempel som är lite äggformiga. De är direktdrivna. Där finns det överhuvudtaget inga oljor. På några vindkraftverk, Vestas till exempel, har ju växellådor. Och där är det smörjolja, precis som det är i alla våra vanliga bilar. Mm. Det är fulla med oljor också. Mm. Och den ska ju hanteras på samma sätt, precis som bilarnas oljor också. Så att, visst, men det är
det ska göras enligt liksom de lagkrav som finns för att hantera den oljan. Så de, den filtreras ju vanligtvis bara då, eller det är ganska sällan man byter ut den. Yes, nu ska vi se om jag har något mer. Ja, men det här med demokrati och rättssäkerhet och så här när man bygger vindparker. Folk kanske känner sig överkörda och så här. Hur ska vi tänka kring det liksom? Hey, ja, jag vet inte riktigt, men det är klart att demokrati, det är ju över 60% av Sveriges befolkning som tycker vi ska ha förnybar energi då. Mm. Och det är ju en signal kan man säga då. Sen kan man ju fundera på om fyra boende som råkar ha hus nära en vindpark ska liksom få stoppa ett helt projekt som förser väldigt, väldigt många människor med förnybar el då. Mm. Det är en avvägning liksom. Det är en avvägning, ja. Så att om alla som skulle eventuellt kunna komma någorlunda nära ett vindkraftverk alltid har veto, är det demokrati? Jag vet inte. Mm. Ja, nej, men det är ju inte svart eller vitt här heller, utan det är ju liksom så. Ja. Det här med Kina, bygger de många, eller andra utländska företag, är det de som bygger i Sverige eller hur ser det ut liksom? Eller, och är det någon risk? Nej, de bygger inte. De överlåter byggandet till svenska företag och projekterar till svenska företag. Däremot får vi många, mycket pengar utomlands. Mm. Framförallt är det utländska pensionsstiftelser som ser att det här är säker investering, vi tror på det här. Och så får Sverige de pengarna, kan man säga då. Och så är det svenska företag som då bygger de här helt enkelt. Sen har vi ju tyvärr inte någon turbintillverkare i Sverige direkt, utan de köper vi från Danmark eller Tyskland eller någonstans då. Men vi har ju så att vem som helst har ju liksom rätt att investera, vare sig man kommer från Kina eller Kina. Så, då. Just det. Så är det samma lagar och regler som gäller. För, så vi liksom säger inte bara för att du kommer från det där landet så får du inte komma till Sverige och köpa någonting. Va? Nej, och de är ju precis lika välkomna att investera i kärnkraft till exempel. Va? Men, men så dumma är de inte. Många kommuner har satsat på egen vindkraft. Karlstad har gjort det. Och vi har förlorat ganska mycket pengar på det. Vi hade det i Vänern här. Vi försöker och vi vill ju bli av med det innehavet. Hur tänker du kring det liksom, att många kommuner kanske går in och riskat pengar i det här? Ja, alltså så är det lika regler för alla. Alltså den som vill gå in och investera tar alltid en risk. Och den måste man hantera på något sätt. Och det finns aldrig någon garanti för det, att det ska liksom vara lönsamt. Vare sig man är en kommun eller en privat aktör. Mm. Så att vi har liksom bestämt att vi har en marknadsekonomi som styr det här, och det är inte staten som bestämmer exakt vem som ska få vilka pengar. För det blir liksom inte de mest optimala tekniklösningarna, utan vi har ju ett system där innovation och entreprenörskap och nya idéer då drivs av att någon ser att här kan man ju tjäna pengar på det helt enkelt. Just det. Ett påstående som kanske inte jag står för. Varför nyprojekteras i stort sett ingen ny vindkraft om den är lösningen på Sveriges havererade energipolitik? Stämmer det? Nej, sista kvartalet 2021 så var det helt rekord i installation av vindkraft. 1 gigawatt installerades i sista kvartalet 2021. Det investerades som aldrig förr, och det finns alltså ansökningar om att få bygga havsbaserad vindkraft också som överstiger Sveriges elproduktion idag flera gånger. Så att det är oerhört het marknad. Mm, just det. Är det risk att rotorbladen ramlar av? Det finns alltid någon risk med all teknik som människan ger sig in på. Har det hänt någon gång? Och det har hänt att rotorblad trillar av. Ja. Uh-huh. Och det har hänt också att ett helt vindkraftverk faktiskt i Lämnhult på julafton 2014 trillade i backen. Eller 2000, ja. Så att jag jobbade för Statens haverikommission och utredde det haveriet då, kan man säga.
Så att det finns alltid risker, och det är det jag känner med de här, att när människor funderar på risker och vad som kan hända, så kan Murphy alltid vara där, och det kan faktiskt det kan ofta hända. Vara. Ja. Och därför är ju konsekvensen av att ett rotorblad skulle trilla av, det blir ju en ekonomisk smäll för den som investerade. Man får samla upp det här och återställa förstås då. Men det är väldigt, väldigt sällan att någon människa faktiskt är i närheten av de här anläggningarna. Så att det var ju lite tragikomiskt, får jag säga då, att när samma dag som det här vindkraftverket i Småland föll i backen, som är ytterst sällsynt, så var det ju ingen människa där. Men samma dag var det faktiskt en kvinna i Norge som avled av att fick en flaggstång i huvudet. Ja. Så den liksom ja, också risker. Rasade. Ja. Så att livet är tyvärr inte alltid riskfritt. Nej, just det. Jag känner att jag har gått igenom alla de här frågorna som jag samlar på mig. Är det något du tycker som du får frågor om som vi har missat i det här? Ja, kanske några små saker då, i och med att de blir större och större vindkraftverken nu då, så snurrar de ju saktare och saktare och saktare. Det tänker inte många på. Men är det en dubbelt så stor turbin, så ska den snurra med halva varvtalet. Och det är ju bra då? Det är ju bra, för det blir så lugnt och sakta. De här riktigt stora turbinerna, det tar ju liksom... Det tar ju 10 sekunder för att gå ett varv då, så att det går väldigt sakta, och det är rofyllt då. Sen finns det ju det här med de här lamporna som kan blinka, och där funderar man ju på. Det är just för flyget, för flygplanen inte ska... De kan ju tycka störande då, och där... Vet jag att man funderar på om det verkligen är ett krav nu med den radarteknik och det som finns. Då, om de måste stå där och blinka. Då. Det gör ju inte på alla verk numera, utan det är på vissa i parkerna. Då. Men ställer du ett enskilt vindkraftverk någonstans, så ska du ha sån här hinderbelysning kallas det för. Så enskilda vindkraftverk behöver sina lampor just nu, men det kanske... Ja, och även i en park då, men inte alla i hela parken, utan det är några stycken som har det. Då. Ja, just det. Och det kan ju vara lite irriterande. Ja. Så att, nej, sen är det ju, kan man säga, det är ju, det bästa med vindkraftverken är ju nästan att när de inte behövs längre, så kan man ta ner dem ganska enkelt, och det blir inga spår egentligen efteråt. Vi får låna ut lite mark under en viss tid här nu för att snabbt kunna klara den här klimatavställningen. Är det då så att man kan ta de här som har stått på mark och flytta dem till havet istället, för att eftersom de är mer liksom kraftfulla och... Nej, men man kan liksom ersätta den energimängden, så då kan det inte behövas lika många på land längre. Nej, precis, precis. Så är det ju. Så är det ju. Så att det är ju så att om du dubblerar vindhastigheten, så får du 8 gånger mer effekt ut av ett vindkraftverk. Så att vindhastighetens betydelse är väldigt viktig. Och sen när du liksom gör en dubbel så stor, då fångar du en area som är 4 gånger så stor. Så de här skalningsfördelarna är väldigt spännande då. Alltså att om du sa att det var 8000 gånger, jag vet 1980 när man skulle ersätta någonting, då satte man som ett litet pärlband med den tidens vindturbiner som kanske var 10 meter i diameter runt hela Sveriges kust, och det blev inte särskilt mycket. Nej. Så om 10 år kanske vi får se att de är ännu mycket större, och det blir ännu färre aggregat för att leverera samma eller mera energiproduktion. Häftigt. Ja, men jättebra Anders. Tack så hemskt mycket. Skitbra, jag har lärt mig jättemycket. Tack för det. Kul att få svara på några frågor och träffa dig.